Toto, I was planning a little extra expedition for all our contestants. Nice. Which one is the most deadly? Super deadly is this one. Super deadly. This one. Yes, Farley. And this one just breaks your bone. But it breaks and then it leaves. If you're small enough, they will eat you. The spider also deadly. Okay. How do you get bit? When you sleep. When I'm sleeping? Yes. Because we're coming at night. Oh. In the house. Okay. You will die. Oh. Before you dead, you will lose all the blood. What? Your skin will eat themselves. What? Until you see your bone. Oh. Deadly, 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 deadly. Ah! Det laget som har fått... Ah! Shit! Du är räddast av oss alla ju. Men såg ni hur jag hanterade det? Jag har sett så jävla mycket på YouTube och TikTok och allt om hur man öppnar kokosnötter. Men det var fan svårare än vad jag trodde alltså. Gjorde de så här då? Nej, men typ. Ah! Ja, alltså jag tror fan inte de gjorde så. Dunk, tjaff. Dunk, tjaff. Fattar du? Är det här ens kokosnöt? För det är ingen nöt här i. Det är en papaya. Oh, där har vi den. Oj, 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 nu. Ja! Vad fräsch! Jag klarar det! Så jävla gött alltså! Fan. Det är den finaste kokosen jag har sett någonsin! Sluta! Vad gör du? Vad gör du? Alla gnistor åker ju ner på backen. Den här måste ju liksom... Marcus fanns ju där bredvid, så han kom in och hjälpte till lite grann. Och så blev det lite som ett teamwork. Jag tror jag höll på i 40 minuter med den där brasan. Gjorde du det där? Äntligen. Med hjälp av Mackan. Var det inte du som tände den? Jag har tänt brasan. Jag stod i en halvtimme alltså. Det känns som jag är 40. Vilka är det som mår dåligt, kom? Det sprutar ur baken på Viktor och ur munnen på Ilona. Men annars mår alla bra. Alldeles förmålande beskrivning. Vart är den? Här, vart? Du måste göra high five. Rakt fram. Rakt fram. Lite mer höger, du går vänster. Höger. Ja, men inte så, vad gör du? Men varför går du zigzag? Höger. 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 Viktor! Oj, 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 jävlar. Viktor, vart är jag? Du får ju guida mig. Har vi någon plan då? Vi ska lägga upp det. Följ vad du heter. Det är bättre att ha en dålig plan än ingen plan alls. Det är sant. Tänk att vi är ett kasino. Och på ett kasino så vinner dealen alltid. Och vi är dealen. Fattar du? Nej. Jag är nog inte så imponerad över något särskilt med mig om jag ska vara ärlig liksom. Men jag är inte heller imponerad över dig. Så jag vet inte riktigt vad jag tillfört i det här lägret egentligen. Alltså... Nej, men alltså du kan ju ha presterat på andra sätt. Ja, men det har jag inte gjort heller. Nej. Så vi är inte så imponerade över oss själva. Vi är survivors. Exakt. Vi är MacGregor. Vad heter han? MacGyver. Vi är MacGyver. Det är det. MacGregor. Han lät dock sexigare. Oh my god, det knappar! Jag ska inte! Jag måste bli arg! Ja! Och sen så bara hade jag det i nätet, tog spaden och... Gjorde du? Mm. Det var kul. Ja, det är jättesjukt, jag vet. Det saknas inte bara en, utan tre påsar godis. Är det sant? Nu grejen är så här... Aha, du är förvånad. Okej, jag ska inte... Jag tänker att ni har två alternativ. Nummer ett, den skyldiga, kliver fram. Eller nummer två, det blir kollektivbestraffning. De som har tagit, de har ju åkt hem. Okej, så var det det lilla laget, ja, säger du? Ja, när alla kul kvar, jag snodde den. Va? Åh, så jävla bra! Okej, det var lila. Ja. Är alla med på det? Gud, ja. All right, då var det väl lila. Jag vill också påminna er om att det finns 18 kameror i den här produktionen. Men absolut, vi skyller på lila. Ska vi öppna en kokosnöt så vi får ut våra aggressionsproblem? Det kan vi göra. Vadå? Jag tänker på mitt ex. Bra! Bra! Åh, det funkar du tänker på exet. Ja, det är inget jag tänkt på att jag ska rösta på riktigt. Alltså jag har glömt att vi ska rösta typ. Jag tror orange och vi. Aj, jag kommer definitivt rösta på er. Ja, ni är min röstelse. Okej, men då blir det vi då. Så ni går till final liksom. Va? Så ni går till final? Nej, så ni. Så vi, men man röstar inte på... Ja, det är inte som Mello liksom. Nej, man röstar på dem man vill ska ut. Ja.
När man kom hit första dagen, då var jag så här liksom, flugor! Alltså så här, irriterade flugor, ska jag nämnas. Och nu när de kommer, man bara... Alltså typ så, man är typ så här lackirriterad. När det visade sig att det var vägglöss, så var ju det ändå en... positiv nyhet. Det kan kännas lite grann som att vara tillbaka på gymnasiet, kan jag känna. Mm. Eller så högstadiet. Men då var det ju flatlös. Alltså jag kommer dö om vi inte har frukost. Vi tar två idag och så tar vi två imorgon. Det är inte ett svältprogram, eller hur? Då blev det lite stel stämning ikväll. Det blev det. Tror ni vi kan sätta på två kastruller? Nej. Jag tror inte ens att vi kommer kunna koka en, för det där kommer brinna ut om typ 10 minuter. Nu tycker jag att du är väldigt negativ. Vi ska inte skära upp ananas, vi kommer inte kunna koka, vi kan lika gärna gå och hänga oss. Det här var den värsta natten i mitt jävla fittliv. Jag försöker tänka vad skillnaden var. Ni kan inte säga att det blir skönt, då kommer jag tuttknulla er alla alltså. Varsågod. Ni kan klara mig direkt. Om du skulle äta upp någon här inne, vem skulle det vara då? Jag hade nog valt Sebastian, tror jag. Jag med. Det känns som att han smakar lite kyckling, typ. Ja, eller typ Johanna, för hon känns väldigt fräsch. Sant. Grill. Lite mör, ja, typ. Exakt. Nu har vi tappat det helt. Ska vi... Gud. Får ju passa sig. Klara! Färdiga! Kör! Snyggt urvrål. Oh, shit. Nej, det där var så fucking osexigt. Okej, okej. Det ni ska göra är, lagvis, äta så mycket som ni kan utav dessa proteinrika snacks. Mm. Ska jag låtsas som jag äter den och gå lite fram och tillbaka här så de tror att jag äter den? Är det bra eller inte? Jag är jättebra på att låtsas. Ja. De ser ingenting. Sara, ingen ser dig. Wow. Riktigt dålig prank, måste jag säga. Ja, väldigt dålig prank. Jag startade en tid på en gång. Det där var blöt! Att jag ens tar på den. Det där är snusk. Det här är faktiskt vidrigt. Ja. Ja, det var två till. Ja. Åh, den har saftig. Det var någon i något blöt här i munnen, Barbie. Och så ser man till bitarna i munnen. Får det vara lite pommes? Smaka. Oj. Det var så gott. Vad hände? Alltså jag älskar ketchup! Jag vill ringa mamma. En pärla i minuten. Vill du göra det? Skämtar du med mig? Hej mamma! Hej älskling! Hur är det? Det är bra, jag är kvar men jag fick en minut att ringa hem. Åh, vad gott att höra dig! Mår alla bra? Ja, alla mår bra. Åh, vad gott att du ringde. Vi hörs snart. Hälsa alla. Jag älskar dig. Puss. Hejdå. Jag blev deprimerad av det. Jag fick psykisk ohälsa. Det är som att vi är 4 föräldralösa barn som har blivit lämnade där med machetes och liksom knivar. Och nu ska vi klara oss i djungeln själva. Det är nästan farligt. Det är farligt. Det är inte säkert för någon. Fiska redo! Bra, Sebastian! Unna oss en thailändsk gädda ikväll. Jag ska göra mitt bästa. Senaste gången jag fiskade så fångade jag min brors ögonlock. Ja, nej, det är helt sjukt. Skulle kasta så här, tjuff! Så råkar jag släppa snöret för tidigt så det fastnade i min lillebrors ögonlock och jag står och drar så här. Så det var senaste gången jag fiskade. Jävlar! Jävlar! Jag har nått! What? Oh my god! Fy fasen, vad sjukt! Det är en fisk! Jag tror man ska sprätta upp så. Ja, magen. I mitten, ja. Ja. Men hur vet man vad inälvorna är då? Det tror jag du kommer se. Det ser se. Du. Oj! Oh, yeah. Så det blir lite som det blir. Mm. Nej, vänta. Jag kommer bli cancelled. Det kom så ur munnen. Det här är verkligen motorsågsmassaken. Ta bort huvudet för då är, liksom, då är det ingen fisk längre. Det var ett mord. Det var, alltså nej. Och jag var en del av det. Det får mig faktiskt att... Du var sadist. För att jag... Det var jag inte, för jag mådde inte bra av det där. Att
överleva. Det gör man för att man måste, inte för att det är kul. Jag har faktiskt mått psykiskt dåligt flera gånger. Mm. Och det kan ingen ta ifrån oss. Ingen. Vad är det på min säng? Men det är en liten kackelacka bara. På min säng! Ja, men det... Nej, sluta! Nu får du vara jävligt försiktig. Jag har en kackelacka i min säng. Får jag snälla se den? För jag har aldrig sett en kackelacka i mitt liv. Oh, vad stor! Nej, men du var väldigt försiktig. Ja. Den får inte lägga något ägg. Nej. Den får inte smitta in. Den får inte... Åh, oh, alltså... fy fan vad stor den var! Den ska ut. Men... När jag hör Sebastian bara, de går om oss. Då blir jag sjuk. Då blir jag helt sjuk. Jag får hybris, slaktar ännu hårdare. Jag har ett försprång i hela slutspurten nu. Och det känns så jävla bra. Oddsen är på vår sida. Den är det. Jag tror inte vi kan hålla ett lugn. Det är panik, det är stress och det är fucking pannben. Push. Är det här andra? Ja. Mitta. Bytta! Alltså när vi får upp det här låset och den här grejen faller ner och vi springer förbi Rosa. Det är sånt adrenalin nu och jag bara känner att vi har en chans, alltså vi kan ta det här.